influencers alltså, vilket jävla pack alltså. De lurar på sig att följa massa skit. Men idag ska de exposa oss, de jävlarna. För här, nu ska vi reagera på topp 10 influencer scams. Så, alltså som influencers som försöker lura på saker som vi absolut inte ska gå på. Jag hittade ganska många såna här videos på YouTube. Förresten, jag hoppas att ni mår jättebra, att ni tar hand om er. Oavsett om du sitter i karantän, ifall du lever på som vanligt, eller ifall du är hemma och pluggar på distans eller jobbar på distans. Ta verkligen vara på den här möjligheten nu. Jag förstår hur lätt det är, för det var precis likadant för mig, särskilt när jag gick i gymnasiet. När vi någon gång fick någon vecka, vet du, det var faktiskt så här, när 9/11 var, då kommer jag ihåg att då fick vi plugga på distans, jag tror att det var 2 eller 3 dagar eller något sånt där. Och då kommer jag ihåg att vi tänkte, woohoo! Men det är ju, alltså det är det dummaste man kan göra nu. Alltså ni vet som jag brukar säga, enda gången jag backar är när jag tar sats. För nu är det lite som att hela världen är lite på paus. Det är lite hejkon bacon som man brukar säga. Nu vi har möjlighet att ta sats, för det kommer också behövas. Herregud, när allt det här med corona förr eller senare har lagt sig och vi har fått bättre kontroll. Oj, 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 vi står ju inför stora förändringar, så då tänker jag framförallt på de ekonomiska förändringarna här i samhället. Men alla olika branscher, eller de flesta olika branscher, kommer ju också att påverkas. Till exempel min bransch. Företag kommer antagligen inte ha råd att marknadsföra sig i samma utsträckning som de har haft tidigare, eftersom att många företag kommer att drabbas av ekonomiska förluster, och då kanske man inte har pengar att lägga på marknadsföring i samma utsträckning. Och då kommer jag göra färre samarbeten, vilket kommer betyda mindre inkomst för mig. Då måste jag hitta på andra sätt att tjäna pengar, för att det är ju faktiskt mitt jobb. Och jag sitter verkligen och spånar på en massa idéer nu. Så nu är tillfället att ta sats. Och detsamma gäller när man sitter i skolan, eller alltså när man pluggar på distans. Att nu har du möjlighet att ta sats. Oj, oj, oj. Och sen när coronatiderna är över, jävlar vad vi har tagit sats då. Och då är det sån helvete sprint alltså. Och det var mitt pep talk. Jag vet inte hur lyckat det var. All right, ska vi bara hoppa in i videon. Topp 10 influencer scams. Nu jävlar. At number 10, let's start off things with Kylie Skin. Kylie Jenner's skincare line, Kylie Skin, has caused quite a bit of controversy. Skin. I mean, obviously, because it's Kylie Jenner and she can't really do anything without people. Har ni testat någonting från Kylie Skin? Jag måste göra en liten undersökning här uppe i hörnet. Fans of Kylie Jenner think the whole line of her skincare is a scam because they've accused Kylie of like not even using her own products. Why should we buy your products if you don't even use them, right? There's a video she posted to her Twitter that shows her. Det som hon sa nu var ju att hennes fans tror inte ens att hon själv använder sina produkter, och varför ska då fansen köpa produkterna? Men undrar vad de baserar det på. Means the face wash is ineffective. Just det, det här har jag faktiskt hört förut, det här med, eller sett förut, det här när hon tvättade sitt ansikte med den här skrubben. Och sen efter att hon hade tvättat ansiktet så torkade hon ansiktet och så var det fortfarande foundation på handduken. Betyder det att det var en dålig skrubb? Nej, det betyder faktiskt ingenting mer än att hon kanske var lite slarvig här kring örat. Förstår ni vad jag menar? Alltså, jag kan använda min favoritrengöring. Det behöver inte vara en favoritrengöring från Interbeauty, det kan vara en favoritrengöring från ett annat företag. Men ifall jag tvättar ansiktet lite för snabbt och inte riktigt liksom här längs med fransarna eller riktigt vid öronen, eller typ som när jag tar bronzer, då tar jag bronzer upp en bit så här i hårlinjen. Tvättar jag inte där utan jag sen tar en vit handduk, då kommer det vara bronzer och foundation på den ifall man är lite slarvig. Så ja, det var väl kanske lite olyckligt att hon la ut just det videoklippet, men betyder det att Kylie Skin är scam? Please. Mycket attityd jag har idag. In at number 9 we have flat tummy tea. Oj, det här skulle jag kunna göra en hel video kring. Ni vet, det är inte bara det här märket flat tummy tea, utan det finns ju olika sådana här te. Ska jag vara tyst, ni kan vara det. These make the claim that they will help you with bloating and help you shred pounds. But all you really get is a horrible case of explosive diarrhea. Exakt. Det är inte bara det här märket flat tummy tea, utan det har ju funnits, sen jag började jobba som influencer, så har det funnits flera olika sådana här varumärken som gör sådana här olika typer av te som ska kontrollera vikten och som ska göra att man går ner i vikt och sånt där. Hela den grejen är ju väldigt, väldigt dum, och jag har väldigt, väldigt svårt att förstå varför influencers gör reklam för sådana här saker. Alltså vad tänker de när de gör reklam för viktminskningspreparat? Jag skulle så gärna vilja veta, men jag antar att det har med pengar att göra, att man... Ja, hur som helst så de här teerna, jag kommer ihåg att jag för väldigt länge sedan, jag tror att det här var under tiden som jag bodde med Anders på Valentinsgatan innan han gjorde slut med mig, så nu förstår jag själv hur många år det var sedan det var.
säkert 2014. Och då gjorde jag faktiskt en Instagram-post för att jag blev irriterad över svenska influencers som gjorde marknadsföring för såna olika teer. Och då kollade jag verkligen upp så här innehållsförteckningen, jag läste massor med artiklar om de här teerna. Och det som stod som gemensam nämnare i alla de här artiklarna och när det kommer till ingredienserna, det är ju att det är te som, som har laxerande verkan, alltså det gör att du skiter mer. Och ja, äter du mat och sen skiter ut den direkt, det känns inte som att det är bra för kroppen. Gud, jag brukar aldrig använda ordet skit, men nu gör jag jättemånga gånger i samma mening. In at 8, meal replacement shakes. In a diet. Ja, och på samma tema, meal replacement shakes. This has led to an epidemic of body dysmorphia and eating disorders. And also, influencers advertising meal replacement shakes. None other than Khloe Kardashian was harshly criticized for promoting meal replacement shakes because... Det är så svårt att förstå, för tänk er själva Kardashians. Uppenbarligen så får de hur mycket förfrågningar som helst. Hur mycket som helst. De kan välja och vraka helt vad de vill jobba med för olika företag. Varför väljer man då viktminskningsteer eller viktminskningsshakes? Det är problematiskt och jag fördömer det. Jag vet inte varför jag log nu, som att jag skämtade. Jag skämtade inte. Vi kollar vidare. In at number 7, we have Perineum Sunny. Perineum Sunny. Do not take your clothes off, spread your legs and point your butthole at the sun. A huge social media trend started a couple weeks ago by wellness influencers like Metaphysical Megan, where she posted about how Perineum Sunning is something she did every single morning for various benefits. Det som är bra med det här är väl åtminstone att hon inte försöker sälja någonting. Nu har jag inte läst hela texten där, men det är i alla fall inte någon produkt hon försöker kränga. Vad är definitionen utav scam egentligen? Jag tänker att scam är när man typ lurar någon. Är det här att luras? Alltså den här tjejen, hon tror ju antagligen att det fungerar. Och om hon tror det tillräckligt hårt så kickar ju den här placeboeffekten in. Och det kanske ger henne mer energi. Så kanske har hon inte fel, för att hon kanske faktiskt får mer energi utav att sola sitt anus och sin yoni. Men in fact, it's a surefire way of getting a nasty sunburn down there, which can lead to skin cancer like melanoma. Do not sun your butthole, people! Ja, alltså så här, vart du än bränner dig på kroppen så kan det väl leda till hudcancer. Jag är som sagt ingen expert, men det är kanske lite lång stretch. Vill du sola ditt anus skulle jag rekommendera dig SPF 50. Next in at number 6, we have Trump Steaks. Trump Steaks. Alltså, har ni koll på Trumps karriär innan han blev president? För jag ska erkänna att jag har faktiskt ganska dålig koll på honom. Jag känner ju till att han hade det här programmet på TV där det var massor med entreprenörer som skulle... Det var liksom en dokusåpa om entreprenörer. Vad fan hette den? Vad hette den? The Apprentice. Där var Donald Trump. Men han har ju mycket, mycket mer i sin karriär, alltså på sitt CV, än bara The Apprentice. Alltså han har ju väl drivit en massa olika bolag och... Jag har faktiskt inte koll. Det vore intressant att höra hur mycket koll ni har på Trump. Men tydligen har han då haft något som heter Trump's... heter det? Trump Steaks. Alltså jag kan typ inte tänka mig någon värre spokesperson, eller kanske mer passande spokesperson nu när jag tänker efter, för stek än just Trump. Store, so there's kind of one red flag there. It was sold for 2 months before being discontinued because nobody bought them. Like that, or even QVC is mind-blowing. Like, I didn't even think they had food products on QVC. Steaks. Ja. Amorless. Halfway there at number 5, Waist Trainers. You have like we let this in 1950 for a no. reason. Waist trainers are basically corsets that you wear when you're either working out or you just keep them on all day long. Women did wear corsets to create hourglass figures for centuries, and yeah, they work. But listen, there's a reason why women would faint back in the day all the time. Jag undrar egentligen hur liksom Kardashians kommer undan med allt skit, känner jag nu när jag ser den här. Alltså, de är med på varannan punkt, Kardashians. Så, och som sagt, de kan välja mellan vad som helst att marknadsföra och göra reklam för att tjäna pengar på. Får jag säga att det är sorgligt utan att någon blir upprörd? För att jag... Det är den känslan som jag får. Jag tycker det känns jättesorgligt att man går runt och känner det kravet att man måste gå runt och kompromissa liksom med sin egen bekvämlighet, med sitt eget liv, med sitt eget välbefinnande för att se ut på ett sätt som man tror krävs utav en, eller som... Nej.
Nej, jag blir ledsen. If Cristiano Ronaldo. So it seems that no one is immune to making bad business decisions. Ni vet, not even the king of soccer, Cristiano Ronaldo. A few years back, he endorsed a faced gadget named the Facial Fitness Pro. In addition to making the user look wildly stupid, like we need to put a video in here somewhere, like roll clip. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, har Cristiano Ronaldo satt sitt ansikte och varit ambassadör för en sån här produkt som man då ska träna sina ansiktsmuskler med? I så fall är det sjukaste jag hört. Hur tänkte han då? Har han inte... Jag tittar, han gör det! Nej, men alltså det är sjukt. Är det inte sjukt? Tycker inte ni att det är jättekonstigt? Ja, konstigt. Okej, här har vi då, är det här punkt nummer 3? Aktivt kol. Few months there where I couldn't open Instagram without seeing an ad for activated charcoal teeth whitening. These influencers are out here with nasty zombie black teeth, like they just like took the bite out of a friggin' fireplace. And they're so. Det här vet jag att det finns svenska influencers som har gjort samarbete med. Jag har ingen aning ifall det fungerar eller inte. But according to a spokesperson for the American Dental Association, there is no evidence at all that activated charcoal does any good for your teeth. In fact, it probably does more harm than good. Brushing your teeth with a grainy substance like charcoal. Ja, det säger hon, alltså att det antagligen gör mer skada än nytta enligt den där talespersonen för några tandläkarförbund i USA. Men sen vet man inte ifall det är sant heller, om hon har rätt information, om den, man vet inte hur gammal den här informationen är, de kanske har kommit på något nytt sen dess, så man ska inte ta allting som sägs i den här videon utav henne för sanning heller. Next in at number 2 we have Pierce Brosnan. Another celeb that got caught up endorsing. Du känner till Pierce Brosnan va? Bond-skådis, bland annat. Han har ju varit i jättemycket olika filmer. Which I'm sure I thought was pretty safe bet because it was just a breath freshener. Alltså det här är då en typ minttablett eller en breath freshener, alltså någon, en liten, jag vet inte ifall det är en liten piller, så, alltså en pastill som ska ge en bättre andedräkt som han då marknadsför, sätter sitt ansikte på. Och sen like how bad could it really be? Unfortunately, it came out later that the product not only contained tobacco, but another cancer-causing ingredient called suparin. Eller tobak. De där innehåller tobak och något annat cancerogent ämne. Oj, what a mess. Okej, F-listan. We have Goop. Känner not ni till only Goop? Is Gwyneth Paltrow's wellness company. Paltrow's varumärke. Henne är jag mycket bekant med. Och sen på senare tid så har jag förstått att hon har blivit lika knäpp som jag tänkte säga när det kommer till hälsa, men 10 gånger ytterligare. Och också startat då det här företaget som heter Goop, som bland annat säljer kristaller som du ska stoppa upp i snippan. Take this vagina jade egg which retails for $66 US. It's supposed to utilize the power of crystal healing, regulate periods and balance hormones. Claims proven to be false. In fact, Dr. Jen Gunter, gynecologist, basically said that if you put this thing up your hoo-ha, you could get toxic shock syndrome. Det här med kristaller alltså. Alltså nu är det bara min personliga åsikt. Det här behöver inte ni hålla med om. Det här är inte sanningen. Det här är bara min personliga åsikt som ingen har bett om. Men jag levererar den ändå. Jag tänker så här. Att ha kristaller hemma för att de är fina, absolut. Jag har några kristaller här hemma som jag har fått skicka till mig. Jag har till och med testat att ha den. Alltså en kristall, jag har den där borta som ska ge, ta bort panikångest. Det funkar inte. Kan jag säga. Därför så är jag lite arg på den här industrin som säljer kristaller, för att det finns ingen vetenskap bakom och man tjänar pengar på folks desperation, på folks rädsla, på folks oro, på folks problem tjänar man pengar på, och det tycker jag är det mest ohederliga man kan göra. Mammor som har sjuka barn som köper de här kristallerna, som lägger sina pengar, alltså 500-700 kronor på små stenar för att de bara hoppas att det kanske ska hjälpa deras barn. Det är så mina tankar går. Jag gick på det här, men jag tror att det är därför som jag blev så upprörd, för att jag vet att jag berättade det här för er tidigare, att jag la ju mitt barnbidrag när jag gick via skolan, så jag vet inte hur gammal jag var, kanske 13-14 år. Då la jag mitt barnbidrag på att köpa kristaller för att det skulle ge mig lycka. Jag gick in på den här kristallshoppen och köpte sten för 1000 kronor, och så hade jag inga pengar sedan i en månad för att jag hade köpt sten för jag ville bara bli glad. Och tanken på att det stod en vuxen där bakom kassan och berättade för mig vilka stenar jag skulle köpa och vilken sten jag skulle komma tillbaka nästa månad och köpa. Jag tycker det är så jävla äckligt.
som sagt, jättehårda ord. Man får inte kalla folk eller sånt för äckligt. Jag tar tillbaka det, men ohederligt då. Jag tycker att det är fruktansvärt ohederligt. Men å andra sidan, ifall jag ska leka djävulens advokat, så kanske de här personerna som jobbar i den här branschen, de kanske verkligen, verkligen tror på det. Och därför kanske den här placeboeffekten finns. Och de kanske känner energin. Men jag tycker att det ska vara tydligt då, precis som med cigaretter, att det ska vara tydligt att det här är cancerframkallande eller beroendeframkallande, det här kommer ge dig cancer. Jag vill att det ska vara så på kristallkoppar också, att det här funkar inte. Det finns ingenting som visar att det här fungerar. Men här kan du köpa en liten sten för 900 kronor. Då hade det varit mer okej, tycker jag. Men nu när det är så här helt oreglerad marknad, att folk kan sälja stenar och glasbitar till vilka priser som helst till och utnyttja folks rädsla och oro. Nej, det tycker jag är dåligt. Det var ord och inga visor. Herregud, vem visste att videon skulle sluta så här när den började? Så kul. Ja, ja. Hörrni, tack snälla för att ni kollade på den här videon. Jag hör jättegärna era tankar kring kristaller och stenar. Det är motstridigt eftersom att, precis som jag säger, jag har stenar här hemma. Jag borde fan göra mig av med dem bara utav principsak, känner jag nu. Jag har också gått runt och haft en sten i bilen och i min jackficka för att jag verkligen ville att det skulle fungera. Så att jag har ju varit där. Jag har lagt mina barnbidragspengar på stenar. Jag har vänner som tror på stenar eller kristaller. Jag har vänner som säljer stenar. Så jag är insyltad i den här skiten. Alltså jag är verkligen inte liksom... Jag vet inte vad jag försöker säga. Sköt om er, ta hand om er. Tack snälla för att ni kollade på den här videon. Det ska bli intressant att läsa igenom kommentarsfältet. Puss! Kram, hejdå!